Rares gamla mästerverk Donkey Kong Country är en riktig plattformsklassiker som håller sig än idag. Med nyskapande grafik och snabb intensiv gameplay så slog det sig in i många gamers hjärtan. Du spelar som allas hjälte, apan Donkey Kong som jagar efter sitt stulna bananförråd. Resan leder genom massvis med minnesvärda banor och engagerande bossstrider. Spelmässigt så är det en väldigt solid plattform med bra spelkontroll. Du styr antingen Donkey Kong eller Diddy Kong och de har olika styrkor och svagheter som ger mer variation till spelet. Donkey är stor och tung vilket gör att han kan döda stora fiender som Diddy inte rår på. Diddy däremot är liten och snabb, kan hoppa längre samt springa fortare. Spelet har som sagt åldrats väldigt bra och är precis lika roligt idag som då. Det är dock inte helt felfritt. Till exempel så blir det efter bara några banor rent fruktansvärt svårt och för en som mig som är rätt kass på spel i allmänhet så är det nästan omöjligt att klara utan en emulator. Hur som helst, ser man förbi svårighetsgraden så har man här ett enormt bra retrospel som garanterat kommer hålla sig fräckt och roligt i många år framöver. Alltså, Donkey Kong Country. Har ni inte spelat det så borde ni verkligen till nästa video då vi tar oss en titt på uppföljaren.